ett oändligt utrymme. Alla dessa platser, oändliga till antalet, så olika, precis som oss, så olika. Platser fler än vad vi har förstånd att förstå. Den här platsen är en av dem. En stig sträcker sig ut bakom huset, tar sin början vid vedhögen, som en nödutgång får inte blockeras, måste stå öppen när andan faller på, måste hållas ren från nedfallna grenar. Det är viktigt. Mer än en stig har blivit till en skogsväg med åren. Det är en stilla kamp om ett smalt utrymme där mossa och växtlighet har fått ge vika. Träden ger uttryck, manifesterar och tar olika skepnader. Likt det skogliga väsen de nu är. Här går jag varje dag. Ibland rent fysiskt. Och ibland bara i tanken, skyndar hit efter längre uppehåll, då knakar det i huvudet på mig som en islossning, känner hur något faller på plats och kommer till rätta. Med stigens hjälp kan man gå här utan att tänka. Det är det som är så fint med stigar. Att man slipper tänka. Likt en ciceron som vägleder den. Stigen leder upp till en göl, djurgölen, oansenlig i sin storlek, ett vattenhål. Tillflödet är litet, en skogsbäck, mer som en fåra i marken. Stenmurarna här i skogen. Det blir en påminnelse om ett hårt arbete en gång. Det blir
till en historisk plats. Men det var länge sedan. Det vittnar ju mossan om. Idag har muren inget värde. Men mossan gör den ändå skön att sitta på. Här sitter man ganska bra. Tills man blir blöt av den fuktiga mossan. Det är en bra sittplats. Men bara känslan av att placera en stol eller pall här känns både fel och komisk. Men kanske en bänk. Det borde finnas en bänk här. Som en uppmaning att sitta ner en stund. Bänkar, de är bra. En favoritmöbel. Lätta att placera. Lagom för två. Ser heller aldrig felplacerade ut. Var man än placerar dem. Och överallt finns det. Något vi tar för givet. En möbel för väntan och tanke. Att dra upp sina riktlinjer. Och ta ut sin kurs. Att stå och tänka blir så jobbigt och svårt. Jag ska bygga en bänk. Jag bygger den i asp. Det är ett utmärkt slöjdvirke. Det är lätt, mjukt att bearbeta med enkla handverktyg. Som en vass yxa och bandkniv. Enligt folktron, det träd som fick utgöra virket till Jesus kors. Men idag, främst förpassat till tändstickstillverkningen. Aspen är ett mycket lättkluvet träslag. Och med lite tur och viss noggrannhet får man långa raka stycken att jobba med. Ett kluvet och barkat virke ger bänken goda möjligheter att torka ur och även en god hållbarhet mot röta. Förr användes det till takspån och takrännor och till och med gärdsgårdar. Och aspen har en låg egenvikt och därför så har den genom tiderna använts för tillverkning av till exempel ok.
Ingen spik och ingen skruv används. Trädet ska bara få en ny form och därefter i sin helhet kunna få återgå till jord och näring. Om aspvirke får tillfälle att torka ur efter varje gång det blivit blött, så håller det längre även utomhus. Om det utsätts för konstant fuktig miljö så ruttnar virket lätt. Så bänken bör placeras på ett par stenar och ändträt skyddas lämpligtvis med olja eller träkärra. Jag flyttar runt bänken lite för att känna efter var någonstans den passar. Oftast där jag stannar så är det vatten närvarande. Som ett sällskap, ett ljud och en rörelse. Det blir något som närvarar. Vi har alla våra platser som vi återvänder till. Vi övervakar dem. Vill att de ska förbli detsamma.
Uppe vid gölen så är det stilla. Det är det nästan alltid. Stilla och oförändrat. Precis som man vill ha det. Och badstenen, den ligger där den ligger, så där uttänkt och utplacerad. Och som pricken över iet gör den här platsen fullkomlig. Det är en fin plats för en enkel och oansenlig bänk.